Ska vi lyckas med att få smarta städer i Sverige, då behöver vi ha smarta fastigheter. Och vi vet att de fastigheter vi har idag, de ska vi äga i 50-100 år till. Och då måste vi sköta det på ett resurseffektivt sätt. Och med resurser menar jag inte bara människor som sköter om våra fastigheter, utan jag menar också pengar och jag menar klimatpåverkan. Och varför gör vi det här då? Jo, men det handlar ju precis om det som Amy berättade om innan. Det handlar om att tillvarata data. Och vi har en massa data om våra fastigheter och den datan behöver vi få ordning på. Och det är vårt ansvar att ta tillvara den. Så vi har tillsammans med Telia tagit ett otroligt stort kliv och ett modigt beslut skulle jag säga. Genom att vi börjar med att koppla upp alla våra fastigheter. Från Luleå i norr till Malmö i söder. Och vi gör det på ett gemensamt sätt. Och inte nog med det, vi passar på också att koppla upp alla våra utrustning vi har där ute. Ni vet, i underjord i fastigheterna så finns det något som heter underdriftscentraler. Där har vi en massa systemlösningar som pratar om hur fastigheten mår och går och står. När vi kan ta vara på den där datan ihop med att vi nu också sätter in en sensor i varje lägenhet så gör det att vi skapar otroligt goda förutsättningar för att få riktigt resurseffektiva fastigheter. Och vi har tecknat ett avtal med Telia. Där Cygate är en del av den leveransen och andra delar av Telia också. Det är otroligt viktigt för oss. Vem gillar teknik om den är svåranvänd? Ingen faktiskt rent konkret. Men jag skulle säga att nu står vi i IT-branschen inför en stor utmaning till. Och det är det här med digitalisering. Och så kan man säga, okej, är det bara ett buzzword av det här med digitalisering? Nej, jag tycker nog faktiskt inte det. För mig lägger det till en till dimension på IT. Och det är den här övre bubblan som handlar om verksamhets- och affärsutveckling. Vi ska med hjälp av tekniken, människorna, användningen utveckla vår verksamhet och våran affär. Det här är jätteviktigt. Vi i fastighetsbranschen, vi har ju sett mycket att vi håller på med hus och kvadratmetrar. Men sanningen är att det vi faktiskt gör, det är att vi tillhandahåller boende för hyresgäster. Vi ska flytta oss från hårda kvadratmeter och boarier till människor och upplevelser. Och då behöver vi lägga på den här pusselbiten till. Ja, det kanske inte är så stort det här vi egentligen håller på med. Men det är viktigt, på riktigt viktigt. Trots alla fantastiska ronderingar vi gör och tittar och trycker och pyser i underdriftscentralerna så visas när vi såg datan att nej, men det är faktiskt stor skillnad. Det är något som inte riktigt stämmer här. Det visade sig att det var två ventiler och vi stod där och spydde ut fullt med värme mitt i sommaren. Jag tänkte, gud, stackars hyresgäster. Men de tänkte väl att det var varmt ute såklart. Men direkt så hittar vi det här. Och det är ju inte vi, det är ju inte våra hyresgäster. De fick ju en bättre inomhusklimat. Och det är jätteviktigt för oss. Men framförallt är det ju en stor möjlighet för oss att hämta hem en resurs. Det vill säga pengar i det här fallet. Det vill säga vad gör andra bättre och mer resurseffektivt för er? Förut tillbaka i tiden så var min egen organisation som skötte uppkopplingen av våra fastigheter. Nej, det är faktiskt inte vi som gör det bäst. Det där ska vi använda Telia till och så gör vi andra saker. Men det är också så att man måste hålla koll på vad har man de stora effekthemtagningarna. Och då pratar jag resurser i form av stora tidsbesparingar eller pengabesparingar. Där måste man också sätta, även om engagemanget kanske är lågt för stunden. Då får man försöka väcka det engagemanget. Det är jätteviktigt. Och sen tänker jag så här, engagemang, det kan man både skapa, men man måste också tillvarata det. Och försöka styra det lite och få ihop det. För så har det varit mycket i vårt bolag. Vi har gjort mycket initiativ, men det har varit väldigt spretigt. Och nu måste vi komma ihop och sköta det där tillsammans. Och då kan man lyckas med kanske till och med mindre medel och med en större effekt. Det är att jag vet att vi kan inte göra den här resan själva. Vi måste göra den tillsammans med andra. Och jag gör den gärna tillsammans med flera av fastighetsbolagen. Jag jobbar redan idag ihop med många av er, vilket är helt fantastiskt. Men jag tänker också rent konkret som att jag vet att vården har mål om att en stor del av vården på sikt ska ske hemma i hemmet. Och det är ju hemma hos, i våra hem, i mina lägenheter rent konkret. Och då betyder det att ja, men då måste vi kunna byta data och ha de här tydliga uppkopplingarna på plats och sådär. Så det är en superviktig del av hur kan vi bli en del av en större helhet och ett bättre samhälle. Jag säger det igen, det kommer inte bli några smarta städer utan smarta fastigheter. Mm. Det är jätteviktigt. Där behöver vi levla upp i samarbetet. Mm.